gör man. Once again, warm welcome to the Fixed Growth. Nice to see you again here in our city. By my side here is Annette Karlsson, who is the Vice Mayor of the city. I don't think I will give a presentation on everyone because we are a little bit short of time, but we are also having a representative of the staff in the city demonstration. Yeah. Then I will give you a short presentation of the city of Borås, and I'm looking forward to her presentation of your city. And it was a very special reason why our city was founded, because in that time the people in this area were trading all around Sweden, but because we didn't have a city, they didn't pay any tax. And the man to the left, he was is called Knalle, and that was the tradesman of that time. First, I want to say thank you, respectable Mr. Mayor, Mr. Deputy Mayor, ladies and gentlemen. Thank you for your hospitality. I feel kind of flattered because, you know, I'm just a vice mayor, but you are the mayor. thank you very much for receiving us. Yanchang has a population of 8.2 million and an area of 17,000 square kilometers. 因为这个地方贸易做得好，所以建城嘛好收税。那么盐城呢，也有相同的地方。中国的历史上呢，盐呢收税是最高的，占了皇，这个整个国家这个税收的大部分。Just now, the mayor mentioned that your city was established because the king wanted to collect the tax. I think the same situation happened in our city. you know, in the past, the production of salt is also was also an important item for tax. So I think that we will have a cooperation agreement signed. Is that correct? Yeah. I believe that they want some one, two, three. So you can start now. So let's get to work. So. It's very nice. Have a look at this. This is for your municipal government. Very nice. Thank you very much. Thank you. This is for you. 我们知道瑞典呢，这个乒乓球也是很厉害，王者王什么王大海姆，So then for you the figure.
female deputy mayor, then you can play ping pong with her. 这拍出来是 textile， 就是今后可以跟家宝合作的那个公司。哦，上次在中国的 T，还有吗？ Ja, här i sessionssalen nu på, i kommunhuset där, här har hänt något lite historiskt idag. Ett samarbetsavtal med Kina, med Nordisk Designskola. Här står Bengt och här står Minna Heino Engström. Vad har ni ställt till med? Hur har ni fått i den här delegationen? Ja, emellan oss så nyper vi oss nog och undrar det själva också, men det är faktiskt flera år som vi har satsat, varit med på mässor i Kina och försökt att visa upp oss och gjort designarbeten och haft en bra relation med näringslivet här i Invest in Sweden och Exportrådet. Och ja, det ena har lett till det andra och nu står vi här. Men Bengt, vad har ni träffat den första gången? Det måste finnas en första gång. Ja, första gången, vi började med en mässa i Kina, Beijing, för ett par år sedan. Och på den så hade vi redan börjat tänka på att bedriva eller utöka vår utbildning. Först och främst för våra egna studenter, att vi skulle kunna få dem att vara i andra länder där produktionen finns. Och först och andra Kina. Och då började vi med Beijing University, det textilutbildningen. Sen gick vi till Shanghai och Wangda och så var vi på polyteknik i Hongkong och sen även då den i Canton. Och sen började vi med att göra design till Shanghai-företag. Vi började tillverka skor och andra i Kina. Vi började titta på produktion och började träffa många kineser och blev förfrågade framförallt över den här Scandinavian Spirit. Minna höll en hel del föredrag på våra mässor i Kina om just den skandinaviska influenserna som man tittar väldigt mycket på. Och sedan så ramlade vi över, började faktiskt med att Minna åkte på en näringslivsdelegation till Tunisien för många år sedan, som det skrevs en hel del om. Där fick hon kontakt med Svenska Exportrådet och Invest Sweden. Och sen med många olika förvecklingar och resor, vi var till Tunisien och vi sa att vi ska egentligen inte besöka länder för då blir det revolution veckorna efter. När vi lämnar ett land, så två veckor efter vi lämnar Tunisien så var det där, men det blir inte så i Kina. Men i alla fall, så det ena ledde till det andra och nu har vi kommit hit. Det här var andra? Ja, med dem är det andra gången, men det är ju fjärde året vi håller på. Vad kommer ni att samarbeta på vilket sätt, Minna? Företaget här har ju produktion av textil. De gör egna varumärken, de gör hemtextilkoncept. Så att vi kommer göra ett designcenter som ska servera och leverera varumärken och ny design för deras varumärken inom textil. Och det ska etableras här hos oss på Nordisk Designskola. Vi får förhoppningsvis tillfällen att anställa fler designers och bygga upp ett center som förhoppningsvis kan börja jobba riktigt, riktigt nära asiatiska företag. Det här blir ett imperium till slut, Bengt, eller? Ja, vi hoppas att det ska åtminstone växa och att det ska ske fler arbetstillfällen till Borås. Och det är ju här vi vill vara kvar. Det är ju vårt hjärta här. Kan ni sova nu i natt efter allt det här? Ja, det blir nog lite pirrigt. Jag kommer ihåg när vi fick statsbidrag 1997. Då var det många dygn som vi inte riktigt kunde överblicka vad det innebar. För det var något vi hade strävat efter. Och det känns lite som ett OS-final nu. Nu har vi chansen. Lycka till. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Thank you.
For yourself, you decorate yourself very well. And now they are... So I'm trying to make a print. We mentioned it before, Nelly.com, we work with 8848, and we work with Outdoorware. Very welcome to the first creative camp ever. Some of you might wonder why I'm speaking English today. It's because we have a prominent
guest from China. We are very honored to have you here. And you are in Sweden and business, in Sweden and Borås especially, to do business, to get in contact with interesting persons. So please be free to mingle later on, to meet all those people. Because that's what Creative Camp is for. And now I will want you to say some few words. After you have a brief introduction, I want to introduce the textile group chairman who signed the agreement with Nordic School of Design today as the first symbol of cooperation between Borås and the Yancheng Textile City. So let me introduce Mr. Zhu to present something for you. 尊敬的各位女士们，各位先生们。 大家下午好. Respected, distinguished ladies and gentlemen. That's a fancy word. I'm so pleased to be here to tell you some truth. 很高兴，我们这一次呢，在我们盐城市的代市长，我们越大集团的董事局主席。 陈英华主席的带领下，我们一行到了美丽的瑞典，到了美丽的这个宝莱斯。 I'm honored to follow the mayor of the city and our group chairman to come to your beautiful country Sweden, beautiful city Borås. 谢谢。作为自驾来说呢，盐城。 对你们来说，但是我想我们一定会对全球的能力啊，这是我们新的贡献。I hope all coming and to meet with you to find the business opportunities together, to have your expertise of design and marketing and branding and to cooperate with Yueda to find the big market in China and in the world and to the contribution to the development in your fashion. World， 这个和你们在座的很多人都是第一次见面。Nu går vi över till svenska. Jag tycker det var en alldeles utmärkt start på Creative Camp. Vi erbjuder er alltså ett företag som är bland de 500 största i Kina, som vill göra affärer med er alla, och de bjuder även in er till Kina. Så en bättre start kunde faktiskt inte Creative Camp få. Därför tanken med Creative Camp är ju helt enkelt från Borås kommun, Borås stad ska jag säga, inte Borås kommun, nu säger jag fel. Borås stads sida att skapa ett nätverk där den kreativa näringen i Borås börjar samarbeta mer och mer. Men förse er nu med den goda maten och den goda drycken, så tackar jag för mig.